mot Johanna Hellström. Läge för 1-0 Skutskär. Alander lyfter klubban och skjuter i mål. Stensäkert 1-0 för Skutskär. Genom Alander som slår in den hur säkert som helst till vänster om Johanna Hellström. Sitter precis nere i burgaven. En klockren straff. Där var man lite löfblad som tappar den. Istället har vi Alander för Skutskär. Testar skott utifrån i mål. Det är 2-0 för Skutskär. Ett jättefint skott ifrån Emma Alander. Efter slarvet av Michelle Löfblad som enkelt gör sig om med bollen. Och Alander snappar upp det. Viker in och får iväg ett riktigt bra skott. Som Sundell kommer långt, skjuter i mål. Det är reducerat till 1-2. Det är Agnes Sundell som gör målet. Ett fint skott i det bortre krysset. Och då är det definitivt match igen. 1-2 nu. Där hon drar sig lite ut längs högerkanten och så trycker hon in den i bortre. Strax nedanför krysset. Och det är reducerat. Göra ytterligare ett. Det är Dennis Hova som har friläge för att punktera den här matchen. Det kommer att bli 3-1 för Skutskär i den här matchen. Anastasia Denisova är det som sätter punkt i den 94:e minuten. Och ja, Sandviken gav det verkligen ett försök att komma i kapp här. Men det höll inte den här gången och Skutskär vinner